Y-double-O-C vitamin coming like this when I'm fit. Getting all the babes and bitches, and you know we got a fat day. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Vänster 6 över krön, grus 450 över krön. Dubbelvarning, vänster 4 minus 120. Chikan, håll höger, vänster 4 minus här. 120, chikan, håll höger chikan. 150. Vänster 3 plus 400. Vänster 3 plus där framme igen. 250. Vänster 3 plus, så vi hettar lite ner dig. 250. Höger 3 plus över litet krön, 80. Höger 3 plus. Dubbelvarning, krön 120, chikan, håll höger. Chikan här, håll höger. 200. Vänster 4, 120. Vänster 4, 150. Krön 150. Höger 2 minus, trångt. Höger 2 minus, trångt. Nyper, nyper, nyper. Nyper. Vänster 6, 80. Höger 6, 150. Vänster 2 plus, lång över krön. Vänster 2 plus, lång över krön. 50, höger 5. Höger 5. Vänster 4 plus. 150. Vänster 4 plus. Höger 4 minus. Linjerna, Cindy. Vänster 4. 100, vänster 5 minus, 80, höger 5 minus, 200, höger 6 över litet krön, 60, vänster 4 över krön, easy 40, höger 2 plus, easy 40, höger 2 plus, 200. Dubbelvarning, höger 5 minus, till chikan, håll höger, dubbelvarning. Där framme. Till asfalt. Broms. 150. Asfalt där. Krön 100. Hårnål vänster i vägskäl. Efter 100 meter efter vägbytet. Här, här. Handbroms. Höger 5 minus, vänster 4 plus, höger 5, höger 4 plus smalt, vänster 4 minus till grus, vänster 4 minus grus, vänster 6, 50, höger 4 minus, upp till vänster 3 plus över krön, till höger 2 plus över krön, vänster 2 sen, vänster 2 här. Höger 6 till vänster 5 över krön, nyper minus. Vänster 5, nyper minus. Höger 2 plus sten inner. Höger 2 plus sten inner. Till vänster 4 plus till krön 40. Vänster 3 nyper. Vänster 3 nyper. Kings line 100. Höger 4 över litet krön till vänster 4 plus. Vänster 4 plus här, 80, höger 2 plus nyper något, höger 2 plus nyper något. Till vänster 3. Vänster 3 här, höger 5.
Håll i, med höger 4 minus över krön öppnar och nyper något till vänster 2 plus öppnar över krön. Nyper lite och sen vänster 2 plus öppnar över krön. Vänster 4 plus över krön, höger 3 minus öppnar lång. Öppna lite lång till krön, 50, vänster 4 plus, vänster 3 plus, nyper något. Till höger 6 över krön, 40, vänster 4, höger 4 plus, nyper 3 minus, höger 4 plus, nyper 3 minus här. 80, bra, kliv, vänster 5 minus, upp över krön, extra lång, 40. Höger 5 minus till vänster 6 över litet krön line 200. Vänster 6 sen håller i 200. Vänster 5 över krön 30. Höger 4 minus. Vänster 4 minus. Vänster 5 över krön, höger 4 minus. Vänster 4 minus sen efter det. 40, vänster 1 i vägskäl. Tempo sen efter det. Här vänster 1. Tempo. Höger 5 över krön. Halv lång till. Vänster 5 över krön. 80. Håll i. Vänster 4 plus över litet krön öppnar. Till höger 5 över krön. Halv lång. Nyper 4 minus. Lång. Halv lång. Nyper lite här, bara lite. Vänster 4 plus över krön, öppnar och nyper minus, lång. Nyper här. Vänster 4, 300. Kliv på. Litet krön, 50. Höger 2 plus, katt. Höger 2 plus här framme, bakom ladan precis. 180. Gena. Vänster 5 på asfalt. 80. Krön 100. Vänster 4 till höger 4 plus över litet krön 80. Höger 1 i vägskäl, hinder inner. Grus. Kan vara lite halt där. Vänster 4 80. Höger 5 minus 100. Höger 6, 80, litet krön. Vänster 3, nyper minus. Vänster 3, nyper minus här. Sten inner. Till höger 5, nyper här. Höger 5, vänster 5 över krön. 80. Vänster 5, drar jag. Vänster 5 över krön. 50. Vänster 3 minus. 100. Och det är bra. Höger 2 plus 80. Mer fart, mer fart. Håll i. Vänster 5, nyper 3. Nyper 3 här. Höger 4 öppnar och nyper. 60. Höger 4 till vänster. Höger 4 till vänster 4 öppnar. Line 60. Full höger 5, 200. Höger 3 plus vänster 2. Easy. Smalt. Smalt. Ja, det är lugnt. Vänster 2, smal. 60, krön 80. Det är bra, det är bra. Vänster 5 minus 60. Litet krön. Höger 4 plus öppnar och nyper. Nyper lite här. Åk inte inner. Full vänster 6, 120. Höger 5 minus 80. Höger 5, vänster 5, 40, höger 3 plus, 50, vänster 2 plus, vänster 2 plus, håll i, höger 3 minus till vänster 4 minus, vänster 4 minus, håll i, 60, höger 3 plus, varning, nyper 2 plus. Här, ena, vänster 2 minus, vänster 2 minus. Bra, bra. Vänster 6 över krön till höger 5 minus 200. Då har du
där framme. Höger 6, höger 5 över litet krön 120. Höger 6 över krön 80. Varning. Eller easy. Vänster 4 minus, nyper. Vänster 4 minus, höger 2. Höger 2 sen. 50. Höger 5 till, höger 6 över krön 50. Vänster 5, 200. Håll i, håll i, håll i, håll i, håll i. Litet krön, vänster 4 minus. Vänster 4 minus till, höger 6. Håll i. 180. Höger 4 över krön till vänster 6. Till höger 4 minus. 40. Det är bra, det är bra, det är bra. Det går, det går, det går. Höger 5 till vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Höger, håll i, håll i, håll i, håll i. Håll i. Det är bra. Mål. Hey.